Hej, men när kommer ni då? Ja, men... Oj, vänta lite. Oh, vad är det? Nu kan jag ringa upp dig senare. Ja, bra, hej. Åh, vad cool. Paulina, sluta filma! Filmen på... Gått i den där... Vad heter det där tåget? Kanske... paus! Det är ett bra spel. Ja, ja. Det är jättebra spel. Vi kör paus då. Ja, vi kör paus. Nu filmar det. Ah! Ah! Här tänker ni gilla oss. Mm. Är det för mig? Nej, jag tror inte. Nu är hon störd för mig. Och nu ska jag losa mig med spelet. Charlotte X, så du ska inte Charlotte X. Stäng nu!